I det följande behandlar jag ordstruktur, det vill säga morfologi, vilka delar ord består av och varför vi har olika termer för olika typer av delar. Jag tror att ord är den mest intuitiva enheten i språket. Oftast när jag har frågat någon som inte är språkvetare vad språk består av, så det svar som man får oftast är att ord. Och vanligast är väl att man tänker så att språket består av ord och att varje ord har en egen betydelse och att den här betydelsen motsvarar någonting som finns i verkligheten. Någonting som finns i verkligheten, alltså någonting som vi kan peka på i vår omgivning. Så om det här är verkligheten och det här är saker som finns i verkligheten, så syftar till exempel ordet blomma på den här klassen av blommor som finns i verkligheten. Men så är det nog inte. Det är inte så som ord fungerar. Så för det första så behöver inte de begreppskategorier som vi har i språket motsvara några kategorier i verkligheten. Det är nog snarare så att begrepp är människors försök på att förenkla och generalisera och greppa det de ser och iakttar. Det är liksom ett försök på att hantera sin omvärld som i själva verket är ganska komplicerad. Så till exempel begreppet blomma är inte någon kategori med tydliga gränser som finns i verkligheten. Om ni tänker på vilka alla saker som man kan tala om genom att använda ordet blomma, så är det klart att det finns mycket variation i vad allt vi kan syfta på med det här ordet. Det kan vara en sån här växt, eller så kan det vara någon helt annan typ av växt. Och det är också oklart att om det finns några klara gränser för vad vi inte kan syfta på med det här ordet blomma. Och samma gäller då för alla begrepp egentligen. Så till exempel sjunga eller sällan eller ord. Alla de här begreppen har lite suddiga gränser. Så det här är den första orsaken till att det inte finns någon direkt relation mellan ord och verklighet. Och den andra orsaken är att trots att det är lätt att tänka så att varje ord står för en viss betydelse, så är det faktiskt så att ord inte egentligen är den grundläggande enheten för betydelse. Så dels så sa vi tidigare att betydelsen hos ett idiom, alltså ett sånt här lexikaliserat flerordsuttryck, inte är detsamma som summan av betydelsen hos alla de här orden som ingår i idiomet, utan att det har en helt egen betydelse. Men dels är det också så att enheter inom ett ord kan ha betydelser. Så ett ord kan faktiskt bestå av flera delar som alla bär olika betydelser. Och det är den här inre strukturen hos ord som jag vill tala om lite närmare nu. Så jag tror det är enklast att börja med ett exempel. Så ordet nålen. Vi vet att det syftar på någonting sånt här ungefär. Så det är någonting som oftast är gjort av metall och det är smalt och spetsigt och vasst. Men är det hela det här ordet nålen som har den här betydelsen? Nej, det är det nog inte, utan det är nog bara delen nål här som har den här betydelsen. Medan det här en ändelse som anger att man menar en viss nål. Det vill säga det anger att det är bestämd form. Så det här ordet nålen består egentligen av två delar som båda har en viss betydelse då.
Och de här minsta betydelsebärande delarna i språket kallas morfem. Så nålen innehåller, ordet nålen innehåller två morfem. Den ena har betydelsen nål. Och när jag avser då betydelsen nål så skriver jag det inom enkla citattecken här. Och den andra delen anger bestämdhet. Och eftersom det här nu är snarare en grammatisk funktion än en konkret betydelse så skriver jag det nu med stora bokstäver. Och förkortar det dessutom. Så. Om vi tar ett annat exempel. Till exempel ordet bordet. Bordet. Så har vi här också ett ord som består av två betydelsebärande delar, det vill säga två morfem. Det första morfemet syftar på någonting sånt här. Alltså, det betyder bord, eller det har betydelsen bord. Och den andra anger igen bestämdhet. Så det vi ser från de här två exemplen är att båda orden innehåller betydelsen bestämdhet. Det vill säga de innehåller samma morfem. Men det här morfemet har alltså olika former i de två orden. Så här är det en och här är det ett. Och eftersom ett morfem alltså kan förekomma i olika former så vill vi då göra en skillnad mellan betydelse som någon slags abstraktion och sen den konkreta formen som uttrycker den här betydelsen i en viss kontext. Så vi gör alltså en skillnad mellan begreppet morfem och begreppet morf, alltså en morf, flera morfär. Så ett morfem är en abstrakt betydelseenhet, medan en morf är den konkreta formen som uttrycker en viss betydelse. Så morfem har alltså ingen form i sig. De har ingen form, utan de är bara helt abstrakta begrepp som eventuellt eventuellt motsvarar de kategorier som vi indelar verkligheten i våra tankar. Och morfem realiseras i språket av morfer, som är alltså de konkreta former som har en viss betydelse eller som bär en viss betydelse i språket. Så det här förhållandet mellan ett morfem och morfer är alltså liknande som mellan lexem och ordformer. Lexem har inte heller någon form, utan de realiseras av ordformer och täcker alla ordformer av samma ord. Och på samma sätt så realiseras morfem av morfer. Och ett morfem täcker alltså alla morfer som uttrycker samma betydelse. Så ordet nålen består av två morfer, nål och en. Och de här representerar då morfemet nål respektive morfemet bestämdhet. Och bordet består också av två morfer, bord och ett. Och de morfer som representerar ett och samma morfem kallas allomorfer. Så det här är en till sån här mycket viktig term, allomorfer. Allomorfer är alltså alternativa former av samma morfem, alltså varianter av samma morfem. Så vi kan då säga att morfemet bestämd form kan uttryckas i svenskan med olika allomorfer, eller att det finns olika allomorfer som representerar det här morfemet bestämd form i svenskan. Bland annat då ändelserna en och ett. Men det finns också fler allomorfer med samma betydelse i svenskan. Så till exempel enstaviga substantiv som har utrum genus och slutar på vokal. Till exempel en tå.
tåton. Så i bestämd form så lägger vi till bara ett n i slutet. Så också ändelsen n är en allomorf av det här morfemet. Bestämd form och så vidare. Så på abstrakt plan så är morfem alltså de minsta betydelsebärande enheterna i språket. Och på konkret plan, det vill säga så därmed avseende på de konkreta formerna i språket, så är det då morfer som är de minsta betydelsebärande enheterna. Och med minsta betydelsebärande enhet menar jag då att formen av en morf inte kan delas upp i mindre enheter som skulle ha en självständig betydelse. Så till exempel i det här ordet, eller den här morfen nål, så i den här morfen så har inte till exempel en, det här n-et i början, någon betydelse i sig, utan det är hela den här formen nål som har en betydelse. Okej, okay. Så ord utgörs alltså i praktiken av morfer, och i vissa fall så kan ett ord utgöras av en ensam morf och i andra fall av en kombination av morfer. Nå, det som är då viktigt att notera är att det är endast vissa morfer då, och därmed också endast vissa morfem som ensamma kan utgöra ett ord. Medan andra morfem då alltid måste förekomma i samband med något annat morfem. De kan alltså inte ensamma utgöra ett ord. Så de morfem som kan förekomma ensamma kallas för fria morfem. Medan de morfem som inte kan göra det kallas för bundna morfem. Så fria morfem och bundna morfem. Så fria morfem kan alltså ensamma utgöra ett ord, och bundna morfem kan inte det. Så till exempel nål, den här morfen, kan förekomma ensamt, men bestämdhetsmorfemet kan inte göra det. Så den här betydelseenheten nål är ett fritt morfem, medan den här bestämdhetsändelsen är ett bundet morfem. Så nål är fritt och bestämdhetsändelsen är bundet. Och det som är intressant är att det vilka morfem som är fria och vilka som är bundna varierar från språk till språk. Så det är inte samma i alla språk. Så till exempel många saker som i svenskan uttrycks med fria morfem uttrycks istället med bundna morfem i finskan. För att finskan är ett mer agglutinerande språk än svenskan. Så till exempel om vi tar frasen på bordet på svenska, det här heter på finska pöydällä, och den här betydelsen på i svenskan uttrycks alltså med en kasusändelse lä i finskan. Så finskan har alltså ett bundet morfem för att uttrycka den relation som i svenskan uttrycks med ett fritt morfem här, alltså med en särskild preposition. Och det som nu gör det hela ännu mer intressant, men också kanske lite mer komplicerat, är att det kan finnas variation också inom samma språk, inom ett språk angående valet mellan fria och bundna morfem. Och ibland så är båda sätten helt etablerade i språket. Så vi kan helt enkelt välja mellan om vi vill använda fria eller bundna morfem i vissa kontexter. Så till exempel adjektivkomparering i svenskan. Det kan vi antingen göra, eller det kan antingen ske genom att vi lägger en
böjningsändelse till adjektivet, så till exempel trevlig blir då trevligare i komparativ och trevligast i superlativ, eller gladare, gladast. Eller så kan vi uttrycka samma betydelse genom att ha orden mer eller mest framför det här adjektivet. Så till exempel då mer trevlig eller mest trevlig, och mer glad eller mest glad. Och båda de här sätten att komparera på förekommer i vanligt tal, och det där är alltså helt etablerade i svenskan. Så där kan vi välja helt enkelt. Ett annat exempel är hur tempus uttrycks i svenskan. Så preteritum bildar vi genom att böja verben. Så till exempel kasta, kastar, kastade, eller äta, äter. Och åt, där har vi faktiskt ett oregelbundet verb, så det var kanske inte så bra exempel. Jag tar istället klipper och klippte. Så där sker alltså böjning genom att vi lägger till en preteritumändelse. Om vi då vill böja verbet i preteritum, att vi lägger till en preteritumändelse till det här verbets stam. Och ja, det som man ännu kan notera här är att det där i min varietet av svenska så lämnar jag bort faktiskt den här preteritumändelsen. Så kasta är kasta också i preteritum, men man vet att det är preteritum på, från kontexten. Så jag kasta betyder då jag kastar det. Nåja, poängen är alltså att det är samma princip här som jag använder. Det vill säga jag bildar preteritum genom att böja det här verbet. Nå, futurum däremot, så det bildas i svenskan inte genom böjning, utan genom att använda då ett temporala hjälpverb tillsammans med huvudverbet. Så det blir då jag ska kasta och jag ska klippa, eller jag kommer att kasta, jag kommer att klippa. Och för att nu ännu jämföra det här med något annat språk, och för att visa att vad som är fria och bundna morfem varierar från språk till språk, så i till exempel italienskan och i många andra romanska språk så uttrycks futurum inte med hjälpverb utan genom att böja själva huvudverbet. Det vill säga på exakt samma sätt som hur vi bildar preteritum i svenskan. Så ett exempel på italienska. Jag äter io mangio i presens i italienskan, eller på italienska, och jag ska äta, alltså futurumformen, blir då io mangerò, så mangerò. Så medan futurum alltså uttrycks i svenska med ett fritt morfem, så till exempel med det här ordet ska, så uttrycks det med ett bundet morfem, med en böjningsändelse i italienskan. Så olika språk skiljer sig inte bara i fråga om vilka former enskilda morfem har i ett språk, utan också i hur de här morfemen kan kombineras med andra morfem. Och allt det här tillsammans är då det som kallas morfologi. Så morfologi är ett delområde inom språkvetenskap som uttryckligen sysslar med morfem och de mönster som gäller för hur man kan kombinera det här, och också med morfer och de mönster som gäller för hur man kan kombinera dem med varandra. Så morfologi täcker allt det här.